Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Och Racketcenter Karlstad. Nu har vi öppnat utomhusbanorna för säsongen. ====22-årige Rasmus Asplund från Filipstad spelade 4 säsonger i SHL för Färjestad innan han fick chansen att spela i Nordamerika säsongen 18-19. Han tillhör numera NHL-laget Buffalo Sabres organisation och spelade senaste säsongen 29 matcher för laget i NHL. Nu är det sagt att NHL-slutspelet Stanley Cup ska börja spelas den 1 augusti. I 2 utvalda städer och med 24 lag istället för 16. Ja, Rasmus Asplund, vi är i början av juli här. Vad gör du nu? Nej, jag försöker väl träna och hålla mig i form. Det är väl lite oviss just nu med vad som händer och sker borta i Nordamerika och i hela världen. Det är väl ganska oviss så. Så jag försöker väl hålla mig i form och så, eftersom det som det ser ut just nu så är det ganska långt till säsong för mig. Ja, det har varit en lite speciell vår för dig. Hemifrån USA och sen så har ni fått olika datum. Ja, exakt. Vi fick åka hem i förtid och det var ganska abrupt liksom, att nu måste alla hem till sina länder innan gränser och sånt stänger. Så att, och då var det bara att åka hem och då visste vi att det förmodligen kommer återupptas, men på vilka villkor och hur och när, vi hade vi ingen aning om. Så då fick man ju träna en barmarksträning som man skulle träna i augusti egentligen liksom, och verkligen var topp formad. Och sen har ju de här datumerna skjutits fram och för min del nu så har ju Buffalo inte ens med bland de här 24 lagen som kommer slutföra säsongen då, så det har varit mycket turer fram och tillbaka, så har det varit. De här 2 åren, vad sammanfattar de? I Nordamerika? Ja, men jättenyttigt första år tycker jag. Där jag kom in i nordamerikansk hockey och fick lära mig otroligt mycket och tog steg varje dag liksom, och liksom började lära känna organisationen och allting, och är jättenöjd med mitt första år. Mitt andra år nu var väl, man kommer in med lite ett annat ingångsvärde och man vill upp i NHL, och jag fick chansen till slut och är extremt nöjd med de 30 matcher jag fick i ligan och lärde mig otroligt mycket på det också. Och nu känns det som jag har lite mer svart på vitt vad som behöver göras och vad jag behöver jobba på för att ta en ordinarie plats liksom, för det är en tuff liga att spela i på många plan liksom, så att men det ska bli fantastiskt kul nu då, vad som händer framöver. Det finns en annan där, Viktor Olofsson där, som han hade 1 poäng per match i HL. Du lirar ju med honom och han kommer ju inte upp förrän året efter då, så att det är olika spelare till spelare detta, hur snabbt man kommer upp. Jo, så är det som du säger, det är verkligen från spelare till spelare vilka vägar man går, och just med att få gå sida vid sida med Viktor mitt första år är jag otroligt tacksam att jag fick göra, för förutom han tror jag inte jag riktigt hade tagit de stegen jag gjorde, och framförallt utanför isen och ha någon en bästa polare liksom, och någon som man umgås väldigt mycket med, hjälpte mig otroligt mycket på min resa i alla fall, och just att komma in i USAs kultur och allt sånt där, så jag är otroligt tacksam över att jag hade Viktor vid min sida, och jag tror han känner likadant, och nu har det varit fantastiskt roligt att han har gjort den resan han gjorde i förra säsongen här med NHL och verkligen tog steg och blev en stjärna i ligan. Det här med att lira i NHL här, det är ju stort, det är någonting som man drömmer om hela livet, men vad är det som är det där extra när man går in till den första NHL-matchen? Allting är ju så mycket större förstås. Jo, men det är ju som sagt, man har ändå byggt upp någonting liksom, en förväntan, en liksom som du sa, någonting man har jobbat för så länge och nästan gått och väntat på, och man vet att det är nära, man känner ju hur man spelar ungefär och ser väl på andra spelare att det finns ju en chans att man får göra det här, men när man väl sitter i omklädningsrum och det är dags för match och man är på väg att gå ut i sin första match, det blir så overkligt på något sätt, jag vet inte, det är jättesvårt att förklara, men det är en sån häftig känsla bara, och liksom, det är svårt att förstå själv när man är ute där, när man satt sig efter matchen som jag fattar, bara fasen, vad hände precis liksom, det här var otroligt stort och sådär, så att det är en känsla som inte riktigt går att förklara med ord. Spelare som jag tänkt på, till exempel Jack Eichel där, som är en riktig superstar, Rasmus Dahlin som är på väg att bli en superstar, är det bästa du har spelat med kanske under karriären? Ja, Eichel, när jag kom upp hade han ju en point streak på 17-18 matcher tror jag, mina första 18 matcher, så att
Det var verkligen bara att se och lära och ta in och försöka titta och lära hela tiden vad han gör för små grejer. Och det är en spelare som jobbar otroligt hårt på små detaljer. Liksom. Man kan stå själv på efter en träning en timme, stå helt själv på isen och bara gnugga. Liksom. Och då ser man ju själv vad det är som krävs. Liksom. Jag tycker att han är topp tre i världen, och speciellt när han är som bäst, om inte han är den bästa. Liksom. Så att få dela vardagen med en sån kille. Ta rygg på en sån. Ja, exakt. Ta rygg på en sån, dela vardagen med en sån och bara se hur han jobbar och är, så är det otroligt nyttigt för mig som är liksom vill in i ligan och vill ta nästa steg hela tiden. Så att det har varit fantastiskt kul att se. Och du nämnde Rasmus där också, som är nog en av de största talangerna jag någonsin har träffat. Liksom, han har en sån fin känsla och touch på allt han gör bara, så det är häftigt att få dela vardag med sådana killar. Roligt att höra också, vem är nu den bästa du har spelat mot då? Connor McDavid är väl en klass för sig, tycker jag, när han väl liksom lägger manken till, tycker jag. Jag tror att Eichel, som jag sa, är en av de tuffaste att möta också när jag varit i samma lag som han. Viktor Hedman är en back som är otroligt, otroligt duktig och ligger rätt hela tiden. Stor och ligger rätt. Så att det finns så fruktansvärt mycket bra spelare som man möter hela tiden. Det finns väl en, två spelare i varje lag nästan man möter. Så samma med Bostons första kedja med Marchand, Bergeron och Pastrnak är nog den bästa kedjan jag har mött. Så att man får möta så mycket olika typer av spelare, kedjor, allting. Så att det, varje match jag var uppe och spelade så försökte man bara lära sig och liksom dra nytta av det man har varit med om. Så det har varit väldigt, väldigt roligt. Nu står vi i början på juli här. 24 lag ska ju göra upp här, de Stanley Cup här. Lite ovanligt ska starta, sägs det 1 augusti. Man är inne i fas 3 här nu, där pratas om träningsläger och såna här grejer. Vad hör du från Nordamerika? Nej, men det är väl lite det. De har väl försökt att spika 1 augusti här nu som datum. Det har väl varit lite fram och tillbaka nu när alla spelare reser in till sina respektive klubbar, att det blir väl lite fler positiva coronatester som har varit, vad jag har förstått det som. Och de har fått skjuta på träningslägret ett par dagar nu, vad jag har förstått det som. Så att, men jag tycker ändå det ser ganska ljust ut för dem att få starta igång säsongen 1 augusti. Och jag tror själv att det är rimligt att de kommer kunna göra det. Så att, förhoppningsvis så kan vi börja se lite hockey här i augusti igen. Mm, och så pratar man om bubblan där då, vad som spelarna ska leva i också då? Jo, exakt, och det kommer ju bli väldigt speciellt och det kommer bli tufft för spelarna också, tror jag, just att det kommer bli... Får inte träffa nära och... Nej, exakt, och det är många som har familjer och barn och allting, och det kommer verkligen bli hotell, arenan, hotell liksom för dem, så att det kommer bli spännande att se, och jag tror verkligen det kommer bli, de lagen som kommer gå långt är de som är väldigt mentalt starka, det tror jag. Normalt sett 16 lag till slutspel, 8 Western Conference, 8 Eastern Conference. Nu är det 24 lag som startar på här då, och så är lite kval och sådär. Hur ser du på hur man har lagt upp det? Jag tycker det är nog det bästa möjliga format som man kunnat fått fram, det tror jag. Som sagt, de har försökt att gjort det så rättvist som möjligt. Sen som sagt, som vi var 2 eller 3 poäng utanför de här 24 lagen med 2 matcher mindre spelare, tror jag. Så att det är väl klart att vi kanske inte var helt nöjda med det formatet så sett. Men som sagt, jag tror ändå det är det mest rättvisa som kunde göras. Och få lite matcher, ja, med play-in och allt det här, så tror jag ändå det är ett format som kommer funka ganska bra. Du kan ha roligt om du har varit med som värmlänning i det här, men det finns ju 3 värmlänningar som är med. Om vi börjar med Oskar Klepp om Edmonton, vad tänker du är Edmonton? Edmonton tror jag absolut har en bra chans att kunna göra någonting. Lite underdog skulle jag vilja säga att de är, och få se hur bra de får ihop det. De har ju både spets och bredd, tycker jag, och de gjorde väl väldigt mycket grejer på trading deadline där och fick in lite de sista pjäserna, tycker jag, för att kunna gå långt. Sen som sagt så tror jag att de lutar sig väldigt mot just en Oskar Klefbom, Connor McDavid, Dreisaitl. Hur bra kan de vara? För jag tror de kommer behöva dra ett ganska stort last om de ska gå långt. Minnesota Wilds då, och stenkole Jonas Brodin först, om vi pratar om honom back där. Ja, nej, men Brodde har väl haft en helt fantastisk säsong. De pratar otroligt mycket om han i Nordamerika, och även som vi som de scoutar och sånt, så är det en spelare man pratar om att det är en fantastiskt duktig spelare liksom, och som sagt, säsongen han har haft ska han vara väldigt, väldigt nöjd med. Så att det är lite samma där som för han och Klefbom. Kan han dra ett stort lass så tror jag Minnesota kommer växa som lag också. Joel Eriksson Ek, det är ju nästan som en parhäst till dig det här, och han ska också spela nu i Minnesota, han har gjort det några år. Vad tänker du där? Nej, men fantastiskt kul att se. Jag tycker Joel har tagit stora steg. Han är hockey. Ja, exakt, han tar stora steg och väl
i stort sett varit andra center i Minnesota i år och gjort det fantastiskt, fantastiskt bra. Så det är väldigt, väldigt roligt att se att det går bra för grabbar man har spelat med och gått sida vid liksom. Så, och Joel har, tror jag, har mycket, mycket mer att utvecklas till och bli också, tror jag. Så att Joels framtid ser extremt ljus ut, tror jag. Mm. Nu är vi i Nordamerika, hela tiden så är Kanada, Edmonton, Toronto, två riktiga feta hockeyfester får vi säga då. Ingen publik, men det kommer nog att bli en inramning som heter Dugan då där borta, skulle jag misstänka. Ja, det tror jag också. Det tror jag också. Jag har ingen aning riktigt hur de har tänkt lösa, för jag gissar att det kommer vara rätt mycket folk runt på stan och sådär. Och som sagt, som du säger, Toronto och Edmonton är ju två riktiga hockeymäcker som älskar sporten utöver allt annat, så att det kan inte vara två bättre städer att vara i. Nu är det lite tråkigt att inte få vara publik då, men som du säger så tror jag ändå det kommer bli ganska, ganska roligt. Nu spelar du ett amerikanskt lag, men skillnaden då när du får spela i Kanada, så är Toronto, Montreal och de här ställena? Ja, det är häftigt, speciellt med Buffalo och Toronto och rivaliteten som finns, och så är det extremt roliga matcher som spelas mot dem när vi spelar mot dem, och det är mycket fans hos oss när de är där, och det är mycket av våra fans i Toronto också när vi är där, så att det är verkligen som lite derbykänsla när man spelar mot Toronto för oss som är i Buffalo då. Så att det är nästa nivå där, absolut, i just publik och inramningsmässigt. Mm. Vi tittar på favoriter här inför den här speciella avslutningen på säsongen som det kommer bli då. Många säger Boston, många säger Tampa. Vad säger du? Jag tror Colorado mot Boston i final. Där jag tror att Colorado kommer dra längsta strået. Gabriel Landeskog där, och ja, de har ju några riktigt, Nathan McKinnon bland annat, och det är några riktiga äs där. Jo, alltså, de har ju spetsen med veteraner och mycket rutiner tycker jag, och sen har de ju som Makar och Burakovsky haft en fantastisk säsong, och så jag tror de har fått till de här lite yngre killarna som kan dra ett ganska stort lass i ett slutspel också, som jag tror kan vara den sista ingrediensen för att de ska gå hela vägen. Så jag tror de är lite under radarn Colorado faktiskt, så att jag tror på dem faktiskt. Colorado där i det fallet, även Edmonton då, de är några år före er i, kan man säga, i Buffalo då, när det, för ni har också haft många första val nu på slutet här, så ni håller på att bygga någonting där. Jo, exakt. Buffalo har väl varit under rekonstruktion ganska länge här nu, och det känns väl som att de nästa åren här nu så kommer det hända ganska mycket, och jag tror att det nu det kommer börja se skillnad på resultatmässigt och allting också. Det, jag tror man har svårt som utifrån att förstå vilken stor apparat det är som dras runt i varje NHL-lag med anställda hit och dit, och det är otroligt mycket folk runt omkring som ska passa in i allting. Det är inte bara spelarna på isen, utan allt runt omkring måste funka väldigt, väldigt bra för att en organisation ska må bra och funka bra också. Så jag tror det är många lag här i ligan som kommer steppa upp här de närmaste åren, det tror jag. 51 stycken får man ha i bubblan, varje klubb vad jag såg här. 31 spelare och 20 av staff runt om då. Mm. Ja, men det är också ett pussel för dem att lägga, för normalt sett så är det ju väldigt mycket, mycket mer folk som är med runt om och reser runt, och nu ska du ju ha, som sagt, du ska ha 51 som har reser till en annan stad med, så jag tror att det är ett litet pussel för klubbarna att lägga också, med vilka ska vi ha med, vilka ska vi inte ha med, så att det är också lite sån där grej som management liksom teamet måste lägga upp en strategi för. Mm. Hur mycket hockey kommer du se, hur mycket NHL kommer du se? Väldigt mycket, som sagt, man är lite hockeysug i fingrarna nu när man vet att det kommer dra igång igen och sådär, och man hade ju helst av allt velat varit med och spela själv, så att jag kommer se väldigt mycket hockey där, tror jag. Och så hoppas vi att kanske Färjestad kommer igång också, då har du dubbelt så mycket att titta på. Mm, exakt, det får vi verkligen hoppas, det vore skitroligt. Stort tack Rasmus. Tackar. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Och Racket Center Karlstad. Nu har vi öppnat utomhusbanorna för säsongen.